Den 29 april 1997 öppnades en utställning med Peter Strömsnäs marinmålningar på tobaksmagasinet i Jakobstad. Museichef Pekka Toivonen öppnade officiellt utställningen och hälsade både utställaren och gästerna välkomna. Här med sin maritima konst. Minä toivotan teidät kaikki tervetulleeksi. Minusta on erittäin iloinen asia, että teitä, te olette näin monilukuisena tulleet ja nimenomaan sen vuoksi, että teillä on tavalla tai toisella useimmilla ollut kontakti myöskin Peter Strömsnäsiin ja hänen varhemmalla Pietasaaren kaudellaan. Täällä on sukulaisia, lähisukulaisia, ystäviä, luokkatovereita, naapureita ja sitten muita tuttavia ikäpolvea. Sen vuoksi me Pietasaaren museossa iloitsemme suuresti. Var välkommen, var välkomna till utställningen. Tervetuloa ja vi tackar en ny i förväg. Efter en månad så kanske jag har ännu större anledning. Tack så mycket. On ska Karin ge en. Ja, för mig är det en väldigt stor glädje också att få vara här. Som sagt, en cirkel är sluten och jag är glad att jag har fått möjlighet att ställa ut här. Jag tycker det är en alldeles fantastisk utställningslokal. Det måste vara en av de finaste i landet. Jag är mycket tacksam att jag har fått den här möjligheten. Vi har nu en utställning med båtar och hav och det är i din gamla hemstad Jakobstad, men du bor inte här nu för tiden. Jag bor i Malmö och där har jag bott nu i över 25 år och det är väl
ja, det 57 lämnade jag väl egentligen Jakobstad efter studenten. Sen var jag här några somrar och jobbade på Jakobstads tidning. Men sen studerade jag i Åbo och sen började jag jobba på tidning i Åbo och sen flyttade jag över till Sverige. Så att, tillbaka igen efter lång tid. Men du håller kontakten hela tiden? Jag brukar försöka vara här någon tid varje sommar åtminstone. Det här med målande, det är ju en fritidssysselsättning. Vad gör du annars? Jag är journalist och jobbar då på tidningen Malmö. Det här med målande har blivit på något sätt viktigare och viktigare för mig med åren. Och tar väl mer och mer av min tid och fritid. Men jag är fortfarande journalist för brödfödan. När började du måla egentligen? Jag har väl hållit på att måla så länge jag kan komma ihåg. Teckna och måla akvarell väldigt länge. I 20 år ungefär har jag målat på duk i akryl som i princip ser ut som olja. Och de senaste 10 åren har jag ställt ut. Men du har provat på andra tekniker också tidigare? Ja, det var tuschteckningar och akvarell som jag höll på med tidigare. Det är väldigt länge. Det här båtintresset, när började det? Det är väldigt gammalt och det började nog här i Jakobstad. Jag är övertygad om. Det var min pappa tog mig med när jag var liten bak på cykeln. Han var också båtintresserad och vi åkte till Arholmen och tittade på båtar. Och då höll de på låg där i flera veckor och lastade props direkt från vattnet. Det här är en av de senaste bilderna jag har målat. Den är då en skådare mina minnesbilder från den tiden. På alla ställen du har bott så bor du nära vattnet. Är vattnet viktigt för dig? Det är nog väldigt viktigt för mig tydligen. Mm. För att jag, som sagt, jag har alltid bott i vattnet. Född i Jakobstad, sen bodde jag i Åbo. Och nu bor jag i Malmö. Och varje sommar så är vi i Åbo skärgård. Eller någon kortare period här uppe. Mm. Det är alltid vid vattnet. Jag har mycket svårt att tänka mig att jag skulle bo någonstans inne i landet. Är det lastfartyg eller är det gamla, de här gamla skeppen från Jakobstad och andra ställen? Vilka är det som har fascinerat dig mest? Vilka är roligast att måla? Jag har alltid varit mest intresserad av lastfartyg. Kanske just därför att det var lastfartyg som kom till Arholmen på den tiden. Men jag tycker de har mera karaktär också. Jag tycker passagerarfartygen, i synnerhet de som finns nu, så de är så väldigt perfekta och välhållna och får inte ha en skavank någonstans. Det är ungefär samma sak med de här skolskeppen som man ser i Tall Ships Race. Och sånt. Mm. De är så väldigt välputsade. Jag var fascinerad av de här gamla, ganska rostiga skroven som då fanns på den tiden. Men du har också här av de här malmarnas gamla segelfartyg. Ja, det har jag. Det är ju för att jag skulle ställa ut här så tyckte jag det var trevligt att kunna visa sådana också. Då har jag läst in den här Oskar Nikolas bok om Malmska handelshuset. Och sen har jag försökt återskapa, som jag tänker mig att de har sett ut ungefär. När de seglar. Jag har utgått från de skeppsporträtt som finns i Jakobstads museum men har försökt göra dem lite livligare än de här ganska stelt uppställda skeppsporträtten som jag målade efter en alla efter samma mall. Försöker du i allmänhet liksom att anknyta när du ställer ut till trakten där du ställer ut i staden? Eller? Det är väl klart att det är roligare för betraktarna om de på något sätt kan känna igen någonting.
Nu är det ju ingen som känner igen Malms fartyg här, men att Jakobsasvapen har man sett, och så finns det ju en del, någon som fanns före och sådana som kom efteråt, som ändå i princip var ganska lika Jakobsasvapen. Har du ofta utställningar? Jag har ställt ut främst i södra Sverige. Ofta kan jag väl inte säga att det är det par, tre gånger kanske om år eller något sånt där. Jag har ställt ut i Malmöregion, i Göteborg, i Finland har jag ställt ut två gånger i Åbo och en gång i Nagu, Åbo kärgård. Håller du på att måla hela tiden? Ja, mer eller mindre. Ja, på min fritid så målar jag nog nästan hela tiden. Du har en alldeles ny teknik här. Ja, det är, jag har, för att få mera liv i färgen i skrovsidorna så har jag blandat sand i färgen. Och då har man lättare att få fram just det här som jag kommer ihåg, det här lite rostiga och skrovliga. Har du gått till någon skola för det här eller kurs? Nej, jag är självlärd helt och hållet, och det tror jag väl är svårt att lära sig, i synnerhet att måla havet, i någon skola eller kurs, utan man måste studera alla de gamla stora mästarna och se hur de har gjort och försöka göra efter. De här bilderna som du målar av båtar eller tavlorna, varifrån tar du det? Är det från minne eller är det från fotografier? Fotograferar du den först? Nu har jag ju, som jag berättade, gjort några ur minne. Men normalt så utgår jag från fotografier eller från någon dokumentation som finns. Helst tar jag egna bilder av de fartyg som nu existerar. Men att annars får man ju då nöja sig med bilder som man hittar någonstans. Eller till exempel de skeppsporträtt som finns i Jakobstads tidning från den tiden när, nej, Jakobstads museum, från den tiden när fartygen seglade. Du har målat is också, är det något nytt? Det är nog faktiskt nytt, och det kommer sig av att min son Thomas utbildade sig till sjöbefäl, och först gjorde han militären i Sverige i flottan och var på en isbrytare, och sen under utbildningen så hade de en period på isbrytare också, och då var han uppe bland annat med isbrytarens helikopter och tog en massa bilder som jag har använt delvis som underlag för de här målningarna. Jag tycker det blir ganska spännande bilder med den låga solen och de långa skuggorna.